Nu har vi på Naturskyddsföreningen precis avslutat vårt första frukostseminarium på Packhuskällan här i Visby. Och jag sitter här med Ulrika Dahl, vår kemikalieexpert och chef för miljögifter. Hur gick det, tyckte du? Tyckte det gick väldigt bra. Det var mycket folk som kom, mycket engagerade, många frågor. Politikerna svarade upp bra. Vad var huvudtemat för seminariet? Det var då moderna kemikalier i ett sjukt samhälle. Vi gick igenom lite problembild om kemikalier och visade på att många av de kemikalierna vi utsätts för idag faktiskt kan leda till sjukdomar och allvarliga besvär för människor. Vad betyder det här för folkhälsan? Kan det bli en kostnad för samhället? Om man då liksom väljer att inte fasa ut, det är dyrt för företagen, säger företagen att fasa ut farliga kemikalier. Men det kan ju faktiskt vara ännu dyrare för samhället i längden att inte göra det. Och sen kokade vi ner lite till ett ganska medialt hett ämne som handlar om bisfenoler i matförpackningar. Där vi har gjort en undersökning under våren och frågat ett stort antal livsmedelsföretag om de har bisfenol A i sina matförpackningar. Så har de fått svara på det. Och så presenteras det i en rapport som släpps idag. Och det hade de. Det var mycket bisfenol A i förpackningen. Det är faktiskt, jag skulle säga, nästan svårt att undvika bisfenol om man nu äter mat ur konservburkar. Det kan finnas konservburkar som inte har bisfenoler, men det är verkligen bara undantagsvis. Man hittar metallkonservburkar i lock på glasburkar, kapsyler på glasflaskor, tuber och även sån här aluminiumoblat som man har på liksom plastbägare, yoghurt och sånt. Frysförpackningar som man har frysta bär i. Frysförpackningar som bara är av papp, precis. Och även läskburkar och ölburkar. Men det var ju två politiker här också. Mm. Vad sa de då? Ska de förbjuda det här ämnet nu? Som var, alltså ämnet verkar helt överflödigt. Ja, viljan verkar finnas där. Det tycker jag. Och de svarade upp bra för det här. Men sen gäller det också att komma till skott. Det är ofta att viljan finns där. Sen tyckte jag man skyller ganska mycket på företagen. Att företagen vill så mycket. Och ni måste förstå lite grann att det inte är så lätt. För att när vi kanske vill någonting så kommer företagen in under en stark kraft och sådär. Och vill, inte vill fasa ut den eller den kemikalien. Och det tycker jag är ett svagt argument. För att företagen, bara för att de har pengar och kanske har stark lobbying och liksom expertlobbyister på plats, som då till exempel en miljöorganisation som Naturskyddsföreningen inte har, eller många andra som också då faktiskt skulle vilja bli av med de här kemikalierna, så är det som inte ett argument att folk blir sjuka eller folk får missbildade könsorgan eller folk får sämre chans att kunna få barn själva eller få cancer, så tycker inte jag att det är ett argument. Politikerna måste gå före. Politikerna måste gå före. Tack från oss.